Man får en sån band med sin häst att du liksom, man önskar nästan att aldrig tar slut. I framtiden skulle jag vilja jobba med hästar. Helst ha ett eget företag med hästar i träning. Gärna unghästar, för det tycker jag är väldigt kul. Det allra roligaste har varit att jag kan säga att de tjejerna som har varit hos mig är helt fullt anställningsbara.